Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi prata om den sista och avslutande delen av den här serien som heter Harry Potter. Och boken heter Harry Potter och dödsrelikerna. Och författaren är J.K. Rowling. Och som sagt är det här den avslutande delen. Det har varit en jättespännande serie som jag har läst och pratat för er. Och om ni inte har kollat på mina andra videos, kolla på den första boken av Harry Potter. Harry Potter är nu vid Privet Drive där han har bott i hela sitt liv nästan. Men nu ska han lämna det för alltid. Ja, han ska lämna nu Privet Drive för alltid. Och allting går bra, men det kommer dödsätare att attackera dem. Det går bra ändå, men det är mycket strid. Det går bra för Fenixorden. Men det är så att Mundungus, han flyr. Och så han flyr därifrån. Och monsterögat blir dödad. Och det här är ju inte roligt för alla. De sörjer monsterögat. Men de har ett bröllop att göra. Så de har någonting att tänka på om att det ska bli bröllop. Och bröllopet går bra. Tills det kommer en patronus och säger: dödsätarna är på väg. De vet att vi är här. Och alla blir så här panikslagna. Harry och Ron går till Hermione. Och sen transfererar de sig bort. Men då hittar två stycken dödsätare dem. Men de klarar sig och så flyr de igen. Då transfererar sig de bort igen. Men där har de skydd i några dagar. Sen flyr de, så byter de ställe så. Men det stämmer sig. Nu måste vi bryta oss in i ministeriet. Och där inne tar de faktiskt en horokrux. Kanske ni kommer ihåg vad horokruxer är för något. Kommer ni ihåg, då är det bra. Men om ni inte vet, så horokruxer, det är så här, Voldemort har gjort många horokruxer. Det är så här, man dödar en människa och då kan man typ ta sönder, som att det är ett papper och man river isär sin själ. Och Voldemort har gjort det till 7 olika delar. Och det var en horokrux, den där medaljongen. Men då blir man blir typ sur när man har på sig medaljongen. Och då är Ron blir så här helt irriterad. Han bara: nej, nu går jag iväg. Sen kommer han tillbaka efter några dagar. Och det var perfekt timing för att Harry var i en typ sjö. Och han var så nära på att drunkna. Men då kom Ron och räddade Harry. Men varför gick Harry under vattnet? Det fanns ett svärd som Harry ville åt. De tog sönder den där horokruxen, medaljongen. Sen bryter de sig in i Gringotts. Tar en till horokrux med nöd och näppe. Och tar sönder. Svärdet är nu borta. Så de kan inte ta sönder den. Men då Voldemort får höra att Harry och de har tagit bägaren, så horokruxen, Hufflepuffs bägare. Och det är ju horokruxen som sagt. Och då blir den arg och tänker: vet Harry Potter om mina horokruxer? Och då tänker Voldemort så här: på skolan, vi är ett ruck. Och så vid olika ställen. Och då bestämmer sig Harry, Ron och Hermione: nu sticker vi till Hogwarts.
Men innan det, de stack till ett ställe där Harry hade bott förut, där Harry och hans föräldrar hade bott. Men där fanns en förrädare och Hermione råkade ta sönder Harrys stav. Det var inte med mening och Harry är inte jättearg, men han är fortfarande ledsen. Men de börjar gå till Hogwarts. Men innan det igen, då är det så att de blir fångade av några dödsätare typ. Och då blir de typ fångade kan man säga. Ja. Och de försöker fly, eller de hinner inte försöka fly, men Dobby kommer och räddar dagen. Harry tar Draco Malfoys trollstav och han flyr med den. Och de klarar sig ur den knipan. Men Dobby dog. Jag tycker att ni borde pausa den här videon och ge en tyst minut till alla personer som har dött i den här filmen. Men jag kommer prata om boken nu. Och de kommer till Hogwarts och de kommer in på Hogwarts på en väg som de dödsätarna inte visste om. Och då vet Harry vart Horcruxen är. Ni vet väl i den femte boken där de hade ett vid behovrummet. Där kunde man gömma saker när man behövde, så att man skulle gå och tänka så här: jag behöver gömma saker. Och där var Rowena Ravenclaws diadem. Och de tar sönder båda bägaren också, för att de gick in i hemligheternas kammare, Ron och Hermione, och tog så här basilisktänder och bara tog sönder båda horcruxerna. Men då hörs Voldemorts röst upp jättehögt och säger: Harry, kom till skogen. Det blir efter, men innan det är det så att Harry går in i spökande stugan för att han såg in i Voldemorts hjärna. Och där ser han, när han kommer dit, Harry, Ron och Hermione, de ser att Snape är död. Men innan Snape dör, då ger Snape ett minne till Harry. Och Harry går ensam och kollar på det här minnet. Och då får han veta att han måste dö om Voldemort ska bli besegrad. Och Harry går till skogen, tar av sig osynlighetsmanteln, typ inte sträcker upp händerna i luften och säger: döda mig då, döda mig. Och Voldemort dödar Harry. Ni tror väl att nu är boken slut såklart. Men nej, det är den faktiskt inte. Och jag glömde att säga, men det finns faktiskt en typ... det är ett märke med typ triangel och sen en kvadrat och sen en cirkel inuti. Och det är faktiskt dödsrelikernas märke. Det finns tre olika dödsreliker. Trollstaven, flädersaden, och det var världens mäktigaste trollstav. Uppståndelsestenen och osynlighetsmanteln. Harry har osynlighetsmanteln hittills. Men Harry blir ju dödad. Men blir han dödad? Han typ öppnar ögonen och då ser han att allting runt om han är vitt. Och Dumbledore är där. Och de pratar och Dumbledore säger till slut: du kan antingen välja att gå med döden och så bara följa med döden. Eller så kan du gå tillbaka och rädda alla. Och då Harry går tillbaka. Och han låtsas vara så här död, så han ligger ner och rör inte på sig och han låtsas vara död. Sen vid rätt läge kommer han fram och då börjar striden igen. Men till slut blir den sista striden Harry Potter mot Lord Voldemort, eller ska jag säga Tom Dolder. Och Harry vann till slut. Och alla
är räddade av Harry Potter. 19 år senare, Harry Potter, han har barn. De är på väg på King Cross Station och de ska gå ombord på det här tåget. Och Harry pratar med en av hans barn och säger: du, Albus Severus Potter, du är, ditt namn är från två rektorer. En var i Slytherin och han var den modigaste man jag någonsin känt. Men Harry kände på sitt ärr och det gjorde inte ont. I 19 år har ingenting hänt. Allting var väl. Och det var hela den här boken och hela den här serien som heter Harry Potter och dödsrelikerna. Och jag fattar, alltså det är fortfarande en känsla för mig så här att jag trodde att aldrig den här serien skulle bli slut. Men den blev slut till slut. Och den här boken är så, så spännande. Jag ber er, läs hela serien och från den första boken. Och mina favoritkaraktärer är Harry, Ron och Hermione. Och vi ses i min nästa bok som är en svensk bok. Och hej då!